jobbar på dagis, så först ville jag ju söka förskollärarlinjen, men det kom jag aldrig in som tur var. Sen så halkade jag in på ett bananskal inom omsorgen med handikappade då. Så då sökte jag fritidsledarlinjen. Det är väldigt brett som förskollärare, är ju oftast ett fack, men fritidsledare kan jobba liksom alla år i fritid. Och sen att den handikappsinriktade är ju enda i Sverige som har, det finns olika inriktningar, så då blir man lite eftertraktad på arbetsmarknaden, så det var ju bra. Det var nog det roligaste jag gjort. Fick swish 2 år.